Ja, kära vänner, en glad påsk till er alla naturligtvis. Fantastiskt trevligt. Det är den långa fredagen. Ja, det händer grejer. Det händer något så in i helvete med grejer alltså. Ja, det dras på stora växlar nu i alla möjliga olika sammanhang. Ja, det är panik för den djupa staten. Äggen är löskokta. Oj, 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 oj. Det rullar lite lut där. Ja, då, det gör det. Var så säkra. Det har såtts en del frön, helt enkelt. I en allt mer bördig mylla. Människor börjar förstå. Människor börjar inse det här jävla skiten med ekonomin. Vad är det för jävla rappakalja? Nissepisse på åsen, liksom. Va? Way out of line, liksom. Jaha, serre. Ja, det där är inte bra, alltså. Ja. Säg som Ronny Branting. Det är ju själva fan. Att en annan som heter Branting ska behöva bli folkpartist och få en ordning på det här. Som tur är. Så fick vi tag i det där. I tid. Så det hann aldrig bli så. Bravo, Ronny. Ja, glad påsk förresten. Ja. Vi skriver den 15 april 2022. Ja, och är det långfredag så är det ju fredag. Eller hur? Ja, och då minsann, ja, då är det ett fredagsmys. Ja, men det är väl trevligt, måste man säga. Måste man verkligen säga, ni är fantastiska. Ett otroligt jobb. Det blir bara bättre och bättre och bättre. Och det är så roligt att titta ute i, ja, så att säga, på fältet. Om vi ska kalla det för det, ja, det informationsmässiga slagfältet i alla fall ute på internet. Alltså när ni debatterar olika trådar, olika forum och såna här grejer. Det är fantastiskt bra att se. Just det här med, vad börjar och slutar en ras till exempel? När börjar och slutar ett folk? Vad är det, vad säger, moderna krigsdrev bestånd till? Vad består av? Till exempel, vad är pengar för någonting? Har det någon roll för det här? Spelar det någon roll i sammanhanget? Eller, ja, underrättelsetjänstkollektivets framväxt, har det någon betydelse? Vilka intressen som har legat med i det här sedan lång tid tillbaka kanske? Ja, ni är för jävla bra alltså. Det har blivit något helt otroligt. Det måste man ju säga. Jag är djupt tacksam och ni ska ha en liten applåd för ni är så duktiga faktiskt. Ja, så är det. Och naturligtvis, ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och ni ska ha stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och naturligtvis tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och Free People's Movement, alltså liksom bara... Mm. De där kan man slå i huvudet på folk hur mycket som helst. Men kom igen då. Tjafsa emot. Så här säger vi att det är. Så här. Vi kan hänvisa till hur mycket källor och skit som helst. Hur kommer det sig att de har skrivit så här? Mm. Det är helt öppna grejer ju. Man får leta lite, men öppet är det. Mm. Hur kommer det där sig egentligen? Är inte det konstigt? Man skulle kunna tycka att det är lite konstigt. Ja, det här är andra sändningen ska jag berätta förresten. Den första sändningen gick lite i stå. Vi har så mycket ny teknik idag så alla de här komplicerade apparaterna, de är alldeles för... Men det ska bli fantastisk bildupplösning och annat sånt där som, ja, väldigt viktigt för många människor. Tydligen. Det skickas mycket faktiskt mest och sådär. Jag kan inte riktigt se liksom. Jag tycker att, och det tycker jag är liksom lite paradoxen med det här... Då lilla bildningsprojektet inne i det stora folkbildningsprojektet och att det här med Free People's Movement och det här på engelska. Ja, då tycker jag de gulliga människorna tycker vi ska översätta det där på svenska. De kan ta med fan göra lite armhävningar i farsten så länge alltså. Ja. Och just det här med bilderna är ju väldigt fina på de fina andra klippen alltså. Stillbild. Mm. Ändå verkar det då liksom, det funkar ändå. Är inte konstigt? Jo, det är det. Ursäkta mig. Ja... Vi har en del att prata om som sagt och det är lite, jag ska säga, oroligt när
Shanghaiborna tvingas bort från sina hem. Alltså, ja, samtidigt antalet allvarligt sjuka väldigt få, då, vilket får många att ifrågasätta stadens hårda restriktioner. Ja, men det går inte att klaga på det här. Covid är livsfarligt, det har vi fått lära oss. Håll käften och gör som ni är åtsagda nu istället. Ja. Mm. Ja, ja. På grund av myndigheternas nedstängning måste invånarna beställa hem mat och vatten, vilket har lett till långa köer och brist på livsmedel i många hushåll. Och, ja, vad ska vi säga? Det är lysande optik. Alltså bilden är ganska klar, tycker jag. Och man kan väl säga så här, finns det någon jävla bank här i närheten? Eller som Shanghai eller Hongkong, Shanghai-banken eller nej? Ja. Kan det vara så? Ja. Narkotika-grejer där, va? Ja, det var ju på staten också, tror jag. Underrättstjänsterna kanske var inblandade där också. Mm. De där föreläsningarna är inte så jävla pjåka. Det är ju rätt bra, alltså. Det är liksom, ja, någon på typ 100 000, någon på 90 000 och så vidare. Så där. Det är ju fan rätt många människor, alltså. Det får man ju säga. Det måste man ju säga. Jättebra, helt enkelt. Folk börjar se det här, folk börjar förstå. Mm. Och naturligtvis, det är rena dårpippin på hemmamarknaden när det gäller den här typen av, ja, verksamheter. Och många, de säger både det ena och det andra. Och ja, vi kommer ju tillbaka till det med Larry Burns där, alltså. Shit, alltså. Den militärstrategen är fan inte att leka med, alltså. Det är det inte, alltså. Ja, men det är som sagt, det är som det. Det är lite mer det mer tragiska slaget, skulle man kunna säga sådär. Alltså, jag vet inte, ni har jobbat i investorsvärlden i det här livet, så det är klart att det är lite skitnödigt nu då. Och det är klart att man måste skylla lite på, ja, både det ena och det andra, men framförallt inte på den djupa staten. Det är jätte, helt enkelt otänkbart, alltså. Och Schwab-TV där, de ligger ju på i den ändan. Du ser helhjärtat nu. Det är lite gulligt. Vad fan ska man säga? Ja, Polisverket arrangerar koranbränningar, alltså. Ja. Det går till sig för moders Svea, minsann, alltså. Ja, det är så. Det är bara så. Jaha. Och om Ryssland har en outgrundlig, konstig, misstänkt, ja, jag vet inte vad anledning då, och inte vill integrera sig i västvärldens finansiella system, då är jävlar, alltså. Ja, just nu, alltså, historiska händelser, Ryssland på väg mot statsbankrutt, alltså. Och det är klart att det är ju Kajalis som är i farten där, va. Och han är ju sminkad som ett påskägg nu då, så här. Och han är lite mer Calimero-stuket på den där, tycker jag. Ändå, det var en liten kyckling en gång med någon äggskal på huvudet, alltså. Det är väl lite grann sådär. Ryssland är alltså på väg mot statsbankrutt för första gången sedan den ryska revolutionen 1917, där som det fanns vissa, ska vi säga, både anglosaxiska och för all del skandinaviska intressen som låg bakom den här historien. Vilka som höll i rodret och telekominfrastrukturen, det har ju inte Kajalis men fattat kanske eller sådär, men Kajalis i alla fall gått en ledarskapsskola där i familjen Wallbergs anda då. Och jag vet inte vad det handlar om egentligen. Det här är i alla fall någonting som kreditvärderingsinstitutet Moody's går ut med nu och säger så här, enligt Reuters då i alla fall. Så här. Så det är att Nisse sa, att Lasse sa, att Olle sa hela tiden här nu. Det blir bara bättre och bättre och bättre. Ja. Och sen blir det oberoende källor också dessutom. Ja, bakgrunden till Rysslands konkurshot föranleddes då två betalningar i början av april. Då betalade Ryssland två statsobligationer i rubel istället för dollar. Enligt den rådande definitionen kan därmed landet betraktas som bankrutt i början av maj om ingenting görs, konstaterar Moody's. Ja, vi får väl se hur det blir. Då kan man väl säga att de är bankrutt i den delen då. Och då kan man säga att det blir extremt svårt med det här med gas och olja. Då kommer det knöla till sig big time. Och möjligen är det väl så att det måste dras dit hän. Det är ju bara det, liksom. Kajalis, han får helt enkelt finnas och bli lite mer osminkad. Det blir han ju ändå i ljusa verkligheten nu. Mm. Är inte det konstigt, faktiskt?
Ja, om Rysslands förklarar statsbankrutt skulle det vara Rysslands första stora konkurs på obligationsmarknaden sedan den ryska revolutionen 17, uppger Reuters då. Det skulle hittills vara den värsta konsekvensen av Moskvas uteslutning från det västerländska finansiella systemet. Även om Kreml säger att västvärlden har tvingat fram en statsbankrutt genom sanktioner som har lamslagit den ryska ekonomin. Och det är Kajales egna ord där, antar jag då. Och vad ska vi säga, det är, får stå för vad det är helt enkelt, och Kajalis. Det är lagom dags för det här nu. Och eftersom Ryssland inte kan låna ett stort symboliskt värde här, säger Kajalis också, och inte vill låna just nu, kommer statskonkursen till stor del vara symbolisk, ja det kan man ju säga, och en slutmarkör för Rysslands försök att integrera sig i västvärldens finansiella system efter kalla krigets avslut, skriver Modus. Det här jävla kalla kriget, alltså vad det kommer tillbaka. Ja, jag tror vi har pratat om det. Och titta nu för fan på de här Free People's Movement och dela de här ordentligt. De där är korta, de är 10 minuter och det orkar de flesta människor med alltså. Det här är inte skitsvårt nu. Nu går det inte mycket tydligare sådär. Och med det sagt då, att det här är inte kanalen för, ja, så att säga, de allra värsta nybörjarna. Alltså det är ju inte det, utan det här är ju lite grann att vi vaktar ju på hur vi sätter tassarna helt enkelt, för att det inte ska bli för mycket dissonans då, så att säga, hos dem som också håller på med samma sak. Vi ska inte sabba för andra, så att säga, vi ska hålla oss. Men så länge vi håller oss i rent, så att säga, mer eller mindre interna termer då, som till exempel där med det senaste här med Raoul Wallenberg och de här grejerna, då blir det ju som det blir helt enkelt, även om Israel för all del är ganska påverkad av det där också. Det är många befolkningars självbild som kommer kräva en hel del arbetsinsatser i revisionen, det är ju så. Och det får man ju inte glömma bort i det här läget, faktiskt. Jaha, och institutet konstaterar då, Moody's alltså, konstaterar att Rysslands ekonomi går mot den värsta nedgången sedan åren efter Sovjetunionens fall 91. Alltså, men var det inte skitbra? Då kommer inte en massa oligarker att plundra Ryssland. Var inte det liksom bra då eller något sådär? Inflationen och kapitalflykten i landet är skyhög. Ja, det är ju naturligtvis så att de här människorna som har mycket pengar där och skaffar sig det på ett eller annat sätt, de är ju inte så intresserade av att det här tajtas till nu, såklart inte. Och Sverige har ju faktiskt inte alls den typen av problem, eftersom vi har inte vi har ju knappt några miljardärer per capita i det här landet. Det är ju det som är det fina i kråksången här, och den här jämlikheten och solidariteten, de här grejerna som vi har i den humanitära stormakten, alltså det är ju sådana, det är ju så gjutjärnsfasta garantier på det här alltså. Så att det är så. Och ja, det här är det solidariska, humanistiska eller humanitära, demokratiska samhället i sin prydo, helt enkelt. Är det påskbus att säga så? Jag vet inte riktigt, kanske. Ja, ja. Jaha, och konsekvenserna för Ryssland då? Till skillnad från företag finns det inga fastställda konkursförfaranden för stater. Just det. Det innebär att tillgångar inte kan tas med tvång. Nej, det är ju det där. Alltså, man kan ju inte skicka konkursförvaltaren eller sådär, eller kronofogdemyndigheten på ryska staten. Det kommer inte fungera. De kommer börja sätta sig på tvären eller sådär. Det kan vara så, faktiskt. Och de exakta följderna vid en statsbankrutt är således en fråga mellan det berörda landet och långivarna. Ja, nu vet inte jag exakt vad det är för långivare det där handlar om som inte får betalt. Men jag har ju lite svårt att säga exakt hur det ska gå till när de ska kräva in de här pengarna. Risken är ju liksom att det blir mothugg, helt enkelt. Och då är det ju inte så mycket att göra, kanske. Eller ska de då ställa upp med sitt då, kanske? Ett Ryssland uppbackat av Kina. Och dessutom uppbackat av den förra presidentadministrationen i USA. Som verkar på något vis ändå finnas med i det här sammanhanget. Som verkar figurera hela tiden. Det verkar vara planerat alltihopa. Konstigt, konstigt som fan det där. Ja, jag vet inte. Märkligt i alla fall. Ja...
det här med, vad handlar det här om allting? Vad handlar det moderna krig om? Det handlar om 80% informationshantering, och det gäller, som jag sagt, det gäller i alla hornet, gamla vikingahornet som Heimdall hade där. Mm. Ja. Eller The Bullhorn som det heter i USA. Techjättarna är ju en väldigt stor del av det här. De är ju som en liten hegemon, bara de. Betalar licensavgifter gör de också. Tänka sig. Undra till vem? Ja. Fast de ligger inte så bra till där de betalar licensavgifterna till längre. Vad gör de? Nej. Nej, det är de inte. Nej, de ligger dåligt till. Vad har hänt då? Jaha, det var någon sån där fiffel med muter nu igen. Ja. Du, alltså, och sen den här liran, alltså. Elon. Han, Teslisen där, alltså. Eriksson, Tesla Eriksson, där fanns det något som hette också. Ah, ja, det kanske inte betyder någonting, jag vet inte. Sådär, men han har ju lagt ett litet bud på resten av aktierna. Han skaffade sig de här 9,2% först. Alltså. Sen så, ja, la han in ett litet bud helt enkelt på resten. Och det där var ju konstigt, alltså. Faktiskt. BlackRock och Vanguard, de kan ju inte gärna... Jag menar, de måste ju tänka på... Ja. På avkastningen helt enkelt. Och jag menar, om du då var riktkurs på typ $30 på... Som Goldman Sachs sa. Och maskan erbjuder 54. Det är 50% mer, alltså. Brukar sådana... Kan man nobba sådana erbjudanden då? Blir inte någon arg då? Som de äger saker i BlackRock på det viset. Verkar inte det liksom någon form av nästan trolöshet mot huvudman att göra på något sånt vis? Springa andra ärenden och se till att göra det här på bästa möjliga avkastningsvis? Jo, det verkar det. Det är inte så bra kanske. Och om man inte liksom får köpa det här, vad händer då? Kan man sälja delarna? Till exempel. Ja, men då kommer kurserna gå ner, alltså. Det verkar inte något alls bra. För det har han ju sagt liksom. Får han ingen stil på det här måste han ju lämna. Och då, det sätter ju de här stora institutionella investerarna som BlackRock och Vanguard, det sätter ju dem i lite konstiga situationer där. Inte alls jävla konstigt, kanske helt självklart vad de måste göra. Mm. Och sen spelar det kanske inte så jävla stor roll. Men å andra sidan, så vem vet? Det kan ju vara så att den trycker sönder den här jävla kursen helt sådär, och ja, då blir det inte så bra för BlackRock och Vanguard. Det skulle kunna bli process om en sån grej. Och de skadestånden. Ja, hur kan det här gå egentligen? Hur kan det här gå? Det skulle kunna dra med sig en massa saker i så fall. Kan någon ha tänkt på det? Kan någon ha planerat? Ja, det handlar ju om optiken, det handlar om bilden, folk ska förstå. Och som vanligt, det moderna kriget är vad det är. Det är ingenting för den svenska alternativrörelsen att prata om. Nej. Och som sagt, framförallt inte Larry Burns och gänget där på Schwab TV. De är inte ett skit intresserade av de här frågorna helt enkelt. De är intresserade av när polisministeriet arrangerar koranbränningar för att skapa lite stämningshöjande åtgärder, höll jag på att säga. Men ja, vad är det här för jävla evja egentligen, alltså? Det där är ju helt otroligt, alltså. Den sunnisekteristiska extremismens vagga, liksom. Jaha. City of London med benäget bistånd av Arsenalsgatan 8C. Jaha. Se där, ja. Ja. Jävla trist historia det där. Och Saudi Eriksson. Hur gick det med den här Al-Awad då? Så han är saudien där. Han sa ju direkt då att men det blir ingen köpa för Musk inte. Men vänta nu här. Så blev inte han, sålde inte han sina aktier förresten? I samband med att han hade lite långsemester där på par månader i alla fall, tror jag var. På Ritz-Carlton i Riyadh. Var det inte så? Jag tror det. Och MBS där han... Khashoggi-mördaren. Ja. Hur fan är det där? Så, fanns det något Saudi Eriksson förresten? Ja, det fanns det. Ja. Hittar de kroppen på Khashoggi? Alltså det gjorde de, ja. Inte, nej. Nej, det gjorde de inte. Nej. Så kanske bara. Kommer inte ihåg riktigt.
Ja. Men vi kan väl säga så här att Donald Trump, han kommer nog tillbaka på Twitter snart alltså. Och styrelsen på Twitter kommer nog inte tillbaka snart. Nej. Det tror inte jag. Och vad händer då om man tar en sån här techjätte? Hur går det med det här kallarhornet eller bullhorn eller mediekollektivet då? Om en sån stor aktör alltså börjar bete sig på så sätt. Vad fan händer med de andra liksom? Det är ju konstigt det här nu att Zero Hedge har större siffror än ABC tror jag det var. Och Gateway Pundit har större, eller högre tittarfrekvens än vad Rachel Maddows kanal har där. Ja, det är konstigt. Fast Rachel Maddow är ju lite bra där, det ska man ge henne alltså. Hon är långt ifrån så dum som hon har verkat. Mm. Hon är inne på finska vinterkriget. De här grejerna är viktiga. Och som sagt, se nu till att lyssna igenom de här klippen på engelska alltså. De är 10 minuter långa. Det är inte så. Hon är jättepackad alltså. Jättepackade. Och så är det en trevlig dataröst där alltså. Det är ju så. Det är bra. Faktiskt. Det är hur bra som helst alltså. Det är bara att slänga i skallen på folk i diskussioner. Så får de väl argumentera emot det där då. Innehållet. Det blir liksom inte så mycket kvar sen. Det är kort. Det är rakt. Det är enkelt. Det är inte på riktigt svenska. Nej. Jaha. Och vad ska vi säga om det här med populariteten hos den sittande residenten och hans, man får väl säga entourage då, eller anhang, eller vad fan kallas det för det där? Jag vet inte. Det här är ju lite sådär halvtråkigt kanske om för dem då, men i verkligheten är väl inte sådär det är inte så trist i alla fall. Man kan skratta lite åt det. Och nu går det ju dåligt för Kamala Harris i då självaste Kalifornien alltså. Det kan man väl säga så här. Det är ju en extrem vänsterstat och det är en långt till vänster. Kanske, är mer exakt och sådär. Och ja, de tycker inte i Kalifornien att Kamala och underlivsporslinet är några riktiga hjältar på den här övningen de håller på med nu. De tycker att det är lite halvsekt helt enkelt. Och jag vet inte, man har undersökt det här då och konstaterar då att, att Harris, i hennes hemstad så var det bara 35% av människorna som godkände henne ens. Alltså, det kan man ju säga så här. Och ja, när det är så illa så vet man ju inte vad när upplevs de här helt sakna legitimitet. De har suttit i 1,5 år och det har bara blivit värre. Och naturligtvis är det ju meningen att det ska bli bara värre. Men hur länge håller det här egentligen? Skulle det här kunna hålla ända fram till mellanperiodsvalet här i november? Det är ytterligt tveksamt alltså. Men det är mycket som ska hända också. Det är många tappade sugar som måste få fart igen också. Det är många människor som måste förstå rätt mycket mer än vad de förstår idag. Faktiskt. Ja. Och vad ska man säga? De har ju naturligtvis ingen rolig tillvaro i det här alltså. Det måste man ju säga. Det är, ja, även om Kamala Harris fick några av de värsta nyheterna från den här omröstningen så var hon inte den enda som borde vara orolig för vad som kan hända 2022-2024. Slow Joe då, det är alltså underlivsporslinet, gjorde det inte heller då. Sådär, ja. Ungefär 6 av 10 väljare i Kalifornien ger president Biden dåliga betyg på sin hantering av inflationen i ett ny undersökning från Berkeley Institute of Government och Studies. Ja, det är ju sådär alltså. Och på hela taget kan man väl säga så här. Det är kanske meningen också. Det är kanske meningen att det här ska... Och folk börjar förstå det här med inflationen. Det är ju konstigt alltså. Vadå? Putin har gjort inflationen. Putin gjorde så att det kom in massor med extra pengar i realekonomin. Som började trängas om att få prissätta alla varorna där. Och därför drevs priserna upp. Hallå? Det är påsk
Det är långfredag. Det är fredagsmys. Mm. Så är det. Ja. Det är nog helt otroligt, måste man väl säga. Och det är också en sån här liten grej som man kanske ska tänka på nu i det här. Att de här sista desperata trollen som håller på då. Och gärna de här då som säger så att de har någon jävla härkomst eller har levt in det ena med det andra. Och därför har de en extra hög legitimitet för vad de anför. De behöver nämligen inte underbygga argumenten i sak på det sättet längre då. Det är bara så. De har inte så mycket aning om vad egentligen det moderna kriget består av för någonting. De har inte så mycket aning om den monetärmekaniska grunden till den ekonomiska utvecklingen. Det har de heller ingen stor aning om på det viset. Och själsligt sett så, ja, vad ska vi säga? Man får inte ett massivt intryck av en väldigt idogt genomförd introspektion i alla fall, det kan man ju säga. Så det känns lite... Ja, eljest kanske. Sådär, det kan ju vara så. Som sagt, det här avsnittet om Raoul Wallenberg, vad egentligen som hände, det där kan vara värt att titta på det. Och det här kan man ju sen då leda vidare, det kommer vi göra också då, när det gäller då till exempel, hur var det egentligen med Stalin egentligen? Hur var det med Alexandra Kollontaj? Hur var det då med, ja, Helmut Ternberg till exempel? Och ja, kanske någon försvarsattaché som... var i farten sådär alltså också i det här, och sen var det där med Stella Polaris, och vilken ordning gick vad egentligen? Det var ju faktiskt Stalin som utsåg Kollontaj där. Hur fan kan det ha funkat egentligen i grund och botten, de där grejerna? Det är ju inte så svårt om man tänker efter lite, om man vet vad det här var för någonting. Ser man ur perspektivet att det vanligt, som vanligt fanns någon som spelade på dubbla sidor hela tiden, ja, det är som det. Mm. Den här fantastiska Börling och hans kryptobravader. Ja, eller hur liksom. Mm. Det var ingen som hade full avlyssning både på tyskar och ryssar här, inte nej. Och de där Stella Polaris-maskinerna som man plockade hem, de var viktiga att plocka hem, och de fick inte komma i folks händer. Hade inte sett så bra ut. Nej, hade inte. Och Stalin sa att han skulle använda papperna från Raoul Wallenberg till att utpressa de som hade sammanbrutit med nazisterna sedan långt före 1939 eller 1938. Ja, men ändå så. Ja, men vi ser hur det kan bli så här på hösten. Eller så här på påsken i alla fall. Mm. Jaha. Och det är oro för nya upplopp under dagen. Då, ja, vad ska man säga? Polisministeriet har då lyckats ställa till kalabalik och så att säga, ja... Och låter någon jävla lirare då, Rasmus Paludan, eller Paludan, eller något sånt där va? Ja, Paludan kanske. Planerar nya koranbränningar efter gårdagens succéupplopp i Östergötland. Och polisen tar höjd för nya oroligheter, okej? Men man kanske skulle se, det är ju konstigt också det där, att liksom... Är det riktigt schysst det där då? Och liksom... hålla på det viset. Är det respektfullt mot den här religionen? Är det så? Ja. Jag menar att... Ja, jag vet inte. Skulle någon kunna säga något om någon annan minoritet? Då? Nu är inte den en minoritet nästan, men i alla fall då skulle det kunna vara så att det här är liksom överförbart på något annat exempel. Det kan ju vara så. Det kan vara så. Och hur uppenbart ska det behöva bli egentligen att man faktiskt håller på det här viset? Är inte det lite konstigt? För det är väl aldrig så att någon vill visa hur dumt det här är? Nej, det är inte. Nej. Nej, det är mattflygande och kamelridande islamister eller muslimer som är problemet alltså. Mm. Så är det ju. Naturligtvis. Ja. Ja, jag vet inte. Helt otroligt. Det var jättesynd om polisen i alla fall då, i det här. Och ja, vem som finansierar IS och sådär, mutar IS och sådana här grejer då. Det kan man ju också kanske lägga in som en liten
aspekt eller en parameter i den här ekvationen? Det spelar det någon roll egentligen i sammanhanget? Men det gör det, va? Eller? Mm, jag tror det. Faktiskt. Jaha, geopolitik då. Amerikaner är ansvariga för kriget, säger en fransk journalist som återvänder från Ukraina. Och så. Och påståendet gjorde av Le Figaro senior, internationella korrespondent Georges Malbruno. Och Malbruno sa att han hade följt de franska frivilliga krigarna, av vilka två tidigare kämpat mot IS då, eller ISIS. Jag fick förvåning, och det gjorde de också, att upptäcka att för att kunna ta sig in i den ukrainska armén så är det amerikanerna som har ansvaret, sa Malbruno. Ja, det verkar ju lite konstigt, och konstigt som fan till och med. Jaha, journalisten tillade att han och volontärerna nästan blev arresterade av amerikanerna, som påstod att de hade ansvaret, och avslöjade sedan att de var tvungna att skriva på ett kontrakt till krigets slut. Och vem är ansvarig? Det är amerikanerna. Jag såg dem i mina egna ögon, säger Malbruno och tillade. Jag trodde att jag var med de internationella brigaderna och fann mig själv vänd mot Pentagon. Jaha. Ja. Malbruno nämnde också att USA försåg Ukraina med självmordsdrönare. Och ja, Switchblades då, något som lyftes fram av en försvarsminister, Lloyd Austin, där i ett tweet, som avslöjade att ukrainska soldater tränades för att använda enheterna i Biloxi och Mississippi, alltså. Jaha, det verkar vara pågått en del verksamhet bakom kulisserna här på något vis. Det kanske inte är riktigt sådär, det kanske är lite mer planerat än vad de här mainstream-medierna försöker göra gällande, kan det vara så? Ja, det kan det nog vara faktiskt. Ja. Med hänvisning till en fransk underrättelsekälla, vet ni, då twittrade Malbruno också att brittiska SAS-enheter också. Alltså, det är inte Scandinavian Airlines System. Alltså, det här är ett elitförband, alltså. Ett engelskt, ett brittiskt elitförband, alltså. Jaha. Har varit närvarande i Ukraina sedan krigets början. Liksom de amerikanska deltaförbanden då, alltså. Jaha, Ryssland är tydligen väl medvetna om det hemliga krig som förs i Ukraina av utländska kommandosoldater som varit i regionen sedan i februari. Jaha, både USA och Storbritannien har offentligt hävdat att det inte kommer finnas stövlar på marken, boots on the ground då, i Ukraina. Men uppenbarligen har det funnits en amerikansk-brittisk militär närvaro sedan krigets början. Och det var ju så det som var så komiskt också med den här liran då, en överste till och med, tror jag det lär ha varit då, en svensk som dök upp här också. De här instruktörerna, vad håller de på med egentligen? Mm. Ja, nu måste vi ha hjälp, för nu är vi här hemma om det händer någonting, alltså, för vi har gett bort alla pansarskotten nu, alltså. Ja. Är inte det här lite kul, alltså? Det handlar om optiken. Det handlar om att ska bli tydligt. Det är många som är skitnödiga. Faktiskt. Rätt så jävla mycket, helt enkelt. Jaha. Undersökningen visar i upptakten till kriget att den överväldigande majoriteten av amerikanerna vill att vår regering skulle hålla sig utanför det här kriget. Men våra ledare vet ju bäst och riskerar mer än gärna tredje världskriget för att försvara Ukrainas marionettregim, skriver Chris Menahan då. Och jag vet inte. Ja. Amerikanerna har befälet i kriget, helt enkelt, säger en fransk journalist, alltså, som kom tillbaka från Ukraina. Hur låter det där? Ljuger han då, alltså? Det här är alltså Zero Hedge som säger det här, och de har ju alltså mer tittare än vad ABC har i USA. Och då kan man tänka sig att det här är lite lustigt här, för man kan ju säga att Kajal-Marcus-ligan då, de åtta personer som följer Kajal-Marcus då, det som inte är bottar, alltså. Och ja, en och annan systemtrogen åsna då. Det blir ju liksom, det är inte så mycket folk egentligen. Och det innebär ju någonstans också att om de här verkliga siffrorna som börjar dyka upp lite här och var nu finns. Men då är det ju också så här att då finns det ju enorma mörkertal. Och jag kan berätta det själv, alltså, att jag gör som fantomen bland varv och rummen på gatorna till och med, faktiskt, sådär. Och jag kan säga så här, det är ett påfallande stort antal igenkännande nickar och liksom, ja, men så, inga, ja,
inte så nära överdriven dramatik som man ser på filmer, reklamfilmer om Hitler och sånt där skit alltså, utan nej. Det verkar vara sunt folk alltså. Folk som faktiskt har funderat, folk som inser, folk som vet, folk som förstår i det här. Men systemkramarna är ju vad de är i det här. Och som vi sagt tidigare, de har pantat in sig så hårt i så många fall att de kommer ingen vart i den meningen längre. Nej. Och därför kommer frustrationen också växa. Och när den här Paludan då, han håller på med sina då, ja, exorcismövningar och koranbränningar och vad fan han pysslar med liksom. Mm. Ja. Då finns det en och annan som är benägen att hjälpa till helt plötsligt, för att det här kommer ju ta en ände med förskräckelse. Om man inte gör någonting, det är bättre att göra någonting än ingenting alls då. Kan man tycka en del fall. Mm. Men det är det inte det här. Det här ska bli rätt och inget annat. Jaha, lite trevliga grejer faktiskt. Morgan Johansson, han tycker att ekonomisk brottslighet är en prioriterad fråga, säger han sådär. Och gängkriminalitet och Sverige och rättssystemet. Och, ja, det är naturligtvis att Mogge, han har gått på rätt hårda träningsläger nu i MMA va. Så han tyckte att liksom, han har kört hårt för Bosse Savinski där. Och han har nu gett sig fan på att han ska in på Investors kontor. Alltså kan han wrestla ner då. Han har ett jävla ground game också, Maga alltså. Han hugger in där över, precis över skoskaften. Alltså den grym där nere. Och då sen, det är efter han har slagit handväskan i bordet och sagt att nu är det nog. Nu är det jag som stämmer. Det är jag som är den juridiska ministern här va. Mm. Precis alltså. Ja, vad ska man säga? Det finns växande bekymmer på många fronter, säger Mogge Bogge då liksom. Och ja, till dagens juridikpoddens valspecial alltså. Kan man ju säga att det finns en del växande bekymmer. Ja, det kan man ju säga alltså. Vad sägs om att svensk industri blir konfiskerad i princip inom en inte oöverskådlig framtid i alla fall? Ja. Det kan man ju säga. Det är ett växande bekymmer. Och att det beror på att man har myglat, fifflat, mutat, korrumperat, håller på med skatteparadis och så vidare. Ja, nej men jag vet inte. Klart att det är ett växande bekymmer. Det är alldeles, alldeles säkert. Det är bara så alltså. Ja, jag vet inte ja. Det här med gängkriminalitet, ja. Ja, Arsenalsgatan 8C var det sagt, ja. Precis. Och naturligtvis, Nordkorea, och de har hackare dem, alltså de har då, ja, de anklagas för ett Axie Infinity krypteringsöverfall. Nordkoreas hackingprogram går tillbaka till mitten av 1990-talet och tros sysselsätta cirka 6000 personer. Jag vet inte, dels är det Al-Jazeera och det ska man ha klart för sig vad det är från början. Men samtidigt kan man också säga att de som har motverkat den djupa staten har det haft klart för sig hur säkert som helst att Al-Jazeera är vad det är då. Och ja, det är så. Mm. Och nu vet inte de som håller på inom den djupa staten, alltså, som Mogge Bogge och de här, de kan ju inte vara riktigt säkra på vilka de har emot sig. För en sak är säker, när det gäller egen nytta så gynnar den främst sig själv. Det är liksom själva principen, om man så säger. Alltså, det är själva mindsetet. Och kan de gola ner någon annan och vinna på det själva? Lycka till. Varmt lycka till. Så hjärtligt välkomna. Ja, ja. Mm. Jaha. Och som sagt, det har ju en tendens att bli en ganska så dramatisk upptäckt av att den befolkningsmässiga välståndet offras på den falska solidaritetens altare, eller som det sades i Kristina Duvemåla där, handla om emigrationen från Sverige under 1800-talet där. Guldet blev till sand, ja. Mm. Mm, men det var ju påhittigt folk som kom dit i alla fall. Mm. Och nog gynnar det några intressen att gjorde det. Ja, ja, men det där kommer ni kanske ihåg lite grann alltså.
Och det här kognitiva moraset och underlivsporslinet där, hur fan är det här egentligen? Och alla dessa politiker som sitter kopplade till Ukraina. Alla de här fonderna dessutom som har haft där. De här har använt att tvätta pengar. Hunter Biden har ju till och med använt det här World Food Program att tvätta pengar i. Alltså börjar det inte likna snart som att någon har sagt åt Hunter att det här har du å ena sidan, va? Ja, i bagaget. Det här ska du göra å andra sidan. Annars får du för allt det här alltså. Allt. Ja. Så nu sätter du fart i den ändan och då ska du göra så här. Mm. Är det inte konstigt den här datorerna? Laptop från hell alltså. Det verkar som att någon hade tänkt till. Men de sa väl det också. Det är ju rena handboken där alltså. Det kan ju inte gå inte att göra värre ens. Inte ens alltså. Konstigt som fan. Men det är en slump, helt garanterat. Jaha, och hur blir det då med Taiwan? Det blir ingenting. Nej, det finns inga labb eller någonting där liksom. Nej. Inga sådana där grejer, instanser. Inga märkliga verksamheter överhuvudtaget som är ägnade då att destabilisera de parter som motverkar djupa staten. Inte alls. Inte något. Nej, så är det inte. Det är påsk nu. Ja, vad ska vi säga? Ja. Ja, Dagens Industri. Kan vi ju bara ta sådana här då. Investors agerande mitt i krisen väcker frågor. Mitt i en av Ericssons värsta kriser någonsin har telekomjätten röststärka sig ägare. Investor rekryterade en toppchef från ledningsgruppen till ett av sina onoterade dotterbolag. Jag vet inte om inte det är inkarnationen av omdömeslöshet eller rena, ska vi kalla det för en provokation mot, ja, så att säga, det amerikanska justitiedepartementet i den meningen och påvisa hur flagrant man faktiskt skiter i vad det amerikanska justitiedepartementet tycker eller inte tycker. Det hamnar i samma låda som katterna skiter alltså, helt enkelt. Och jag är inte säker på att det är liksom riktigt kommit få överallt. Och det kan ju mycket väl vara så faktiskt att det är meningen att det ska, ja, var lite som Åge säger, att det kommer lite problem här längs vägen, eller vad han nu slängde ur sig. Rekryteringen reser inte bara frågor om familjen Wallbergs bolagsstyrning alltså, utan även över Ericssons näst röststarkaste ägare, Industrivärldens agerande. Men kan det vara så jävligt alltså att det här egentligen har varit ett slags konglomerat alltså? Det har aldrig någonsin varit någon form av demokrati i den meningen och så vidare. Nej, kan det vara så? Kan det här ha gått ut på att exponera det för den svenska befolkningen? Ja, det kan ju vara så. Men hur fan kommer det sig att inte de här alla alternativmedierna, varför pratar de inte om det här? De tycker vi ska rösta om det här på något jävla vis istället. På en helt outgrundlig vis. Jag är med på en sån här mejllista och jag fattar inte varför de låter mig vara med där, för det är liksom, annars skulle jag ju faktiskt kunna tro att de var någonting annat än vad de uppenbarligen är, för det där är ju liksom, det är nog helt otroligt alltså. Det är nog helt otroligt faktiskt. Vad ska man säga? Jag vet inte, nu börjar vi komma så långt på den här vägen och vi är snart vid vägs ände och de vill inte ta reson alltså. De vill inte prata om någon sak som faktiskt spelar en roll, det som resten av världen pratar om. Men man pratar om det här med inflationen. Det är Putin som har skapat inflationen. Det är Putin som har gjort så att det har kommit in en jävla massa pengar i realekonomin då. Och de här krigar som fan om att få beskriva värdet på de här varorna och därför trissas priserna upp. Allvarligt talat alltså. Då måste man antingen känna att vi måste nog öppna en del institutioner igen för de här människorna. För det är faktiskt riktigt synd om dem och dessutom är farliga för sig själva och andra. Det är en sak i den delen alltså. Eller också har vi den andra delen då. Ja, så att säga. Den andra möjliga anledningen till att de faktiskt beter sig som de gör.
Och det är inte smickrande. Det är det inte. Inte alls. Alltså, hur tänker de där egentligen? Det är obegripligt. Ta med fan alltså. Och ja. Men sen kan man ju också säga så här att just i det här läget så händer det ju så mycket saker så folk som faktiskt inte har dåligt uppsåt och såna grejer blir förvirrade. De blir känslostyrda och det blir liksom inte, det blir inte rationellt tankekedjemässigt alltså, utan det blir lite sådär, ja, det blir bara man får slängt ur sig något så känner man att man har sagt något i alla fall och sen tänker man inte, kanske man inte reflekterar om det där var så jävla smart eller inte, eller hade bäring på någonting faktiskt egentligen, och kanske det bara var helt jävla dumt att säga sådär eller uttrycka sig på det viset. Det är ju en sån grej som händer nu också faktiskt i en ökad utsträckning, och det måste man också ha en förståelse för i det här. Ja, speciellt alltså. Och ja, det är, ja, mycket annorlunda mot vad det någonsin har varit. Och Kina håller då såna här små flygövningar, då militära sådana alltså. Och ja, flottövningar eller flottmanövrar då i då området kring Taiwan då. Och ja, i dag noga räknat då alltså. Ja, vad ska man säga? Det kan ju bli hända någonting där. I samband med en övning här. Vad skulle USA säga då? Ja, Vita huset kommer ju inte säga något, för då säger Kina helt enkelt håll käften. Du borde akta dig istället. Akta dig. Så. Ja, det är lite sådär speciellt faktiskt. Då kommer naturligtvis den amerikanska befolkningen att jubla och tycka att det var bra av underlivsporslinet att ta betalt alltså av kineserna. Precis som all den här soppan de sitter fast i Ukraina, i Kazakstan, Ryssland. Ja, det är ju lite udda, det får man ju fan säga. Jaha, som sagt, Vanguard och BlackRock flyger under radarn, och vad är de här agenderna egentligen sådär? Och, ja, det där är ju lite konstigt alltså. De har ju ökat i de här plattformarna. Alltså, tänk om det är så alltså. Att den här Tilgubben till exempel. Fattar det här? Han fattar vad som är problemet, vad som har gjort problemet. Det var inte, hade inte han någon släkting den där? Förresten. Hette inte han Ernst, tror jag. Tilska galleriet har jag för mig. Han var väl kollega där med. Var det inte han som, han var ju ganska rik där i början, det var han ju. Det gick ju bra och sådär. Men sen gick det inte så bra längre. Och när han, ja, dog, då hade han, om det var 400 spänn eller 2000 spänn eller något sånt där. Det var inte liksom riktigt lika mycket som förr då, man säger. Det var många som sa då, som jag läst mig till i alla fall, att det vart någon schism alltså där på något vis. Ja, jag vet inte. Men det kanske inte stämmer alltså. Nej. Det är inget mönster i det där heller, så det är bara så. Ja, som sagt, väldigt konstigt det där alltså. Eller kanske inte så då. Jaha. Och den här kära påskhelgen som vi nu befinner oss i, jag tycker det är faktiskt roligt, för jag har aldrig gillat påsken. För första gången i mitt liv så gillar jag påsken, jag tycker det är roligt. Jag satte på mig påskkläderna då, jag hade hittat ingen kyckling direkt alltså. Så jag fick ta lite påskkläder då här då, för att göra tillvaron lite gladare för många av er då. I alla fall som tycker jag ser lite luffig ut på dagarna annars. Jag ser likadan ut jämt ju. Nej, jag byter mellan olika polotröjor i alla fall, så det är jag oftast. Ja, men ja, den här kommande påskhelgen planeras massiva frihetsprotester i Kanada och USA. Medborgare från båda länderna kämpar för sina grundläggande friheter och de vill ha ett slut på de här totalitära åtgärderna som deras regeringar har genomfört under sken av covid-19. Ja, det kan man ju tänka sig. Det kan man ju tänka sig, ja.
Hur är det med de här länderna? Vilka hade hårdast och mest drakoniska åtgärder? Vad var det för något speciellt med dem? Är de med i någon för jävla underrättelsetjänstliga? Var det inte så? Och några i det här gänget då, som visserligen inte var med bland namnen där, men ändå fanns med då i det här, som var då USAs närmaste samarbetspartner i Europa enligt Julian Assange, alltså Sverige. De har alla telefonsystemen i de här länderna i Färgäst. De verkar liksom lyda under en och samma husse i alla fall. Fan vad konstigt det där är. De gamla kronkolonierna. Tänk hur det kunde bli ändå alltså. Ja, Indien har väl lite farligt Eriksson anställda också va? Tror jag. Ja. Det är ju, ja, som det sagt, det är speciellt alltså. Och transgender är en het diskussion naturligtvis. Inte minst här i Sverige. Och det här kommer ju bli ett spektakel utan dess like när det här hamnar där det ska hamna va? Och samma sak med sådana här illustra begrepp som folkmord och sådana här grejer. Det finns så mycket sådana där nu som är, ja, när man är genusvetenskap och så vidare alltså. Man kan säga så här, det verkar fan ha varit genialt alltså att bli professor i planekonomi vid en jämförelse alltså. Så kommer det framstå. Helt jävla säkert alltså. Transgender är en het diskussion i USA just nu. Denna gången eftersom det har blivit små bebisar som är resultat av att transgenders har fått dela cell med kvinnor i fängelser. Och vadå? De är väl rätt att vara homosexuella? Eller hur fan är det där egentligen? Ja, jag vet inte. Och inom idrotten så ja, är kvinnorna totalt utklassade av män och har fått se sina karriärer och hårda slit genom åren spolas ner i toaletten. DeSantis i Florida införde en ny lag som förbjuder skolor att indoktrinera barn om transgender. Jaha, sexuell läggning och låta våra barn vara barn. Disney har hamnat i blåsväder också. Ja, de håller ju på där lite grann, Disney. Är inte något konstigt? Det verkar nästan som att det har själva syft bakom det här. Att institutionalisera de här grejerna. På något vis. Ja, det är konstigt alltså. Ja. De har erkänt att de här filmerna har ett syfte att påverka barn med den här woke-kulturen då och normalisera pedofili, transgender och HBTQ alltså. Ja, heter det inte QT annars? Eller heter det HBTQ? Ja, jag vet inte. Jag får fråga ÖB helt enkelt. Han vet ju sånt där. Ja, allt hänger ihop. Transgender, pedofili, human trafficking, child trafficking, Hollywood, hållhaksbusiness, underrättelsetjänsterna, transhumanism. Det är populationsagenda kanske lite mer så här, men Planned Parenthood har ju definitivt mer och för det är handel med foster och fosterdelar och såna grejer. Läkemedelsindustrin och det här med Planned Parenthood och internationella så, det är alltså RFSL i botten på det här. Det är Myrdalarna och hela skiten då. Och läkemedelsindustrin, livsmedelsindustrin, Epstein Island, Hunter Bidens laptop from hell. Alltså dags att se igenom agendan innan ni skriker att andra är intoleranta. Och i de här sammanhangen ska vi säga så här att lite så att säga, mer underbyggd kan man faktiskt vara i det här när det gäller läkemedelsindustrin och livsmedelsindustrin. Därför att det som styr dem, det är de här gamla fina djävulens kemister. Alltså om ni tittar på den här sidan då profitoverlive.org eller kom. Kommer inte ihåg. Ja, det var fan länge sedan jag var där. Nej, så jävla länge sedan inte, men i alla fall. Men jag kommer inte ihåg adressen i huvudet. Sådär, jag tror det kom. Och är det inte det så är det org. Ja. Ja, då är det i alla fall så här. Då finns det en bok som heter Djävulens kemister. Och den ska ni faktiskt ha och ögna igenom tycker jag. Det är riktigt, riktigt bra. Och de här människorna alltså, och de här borsgubben alltså, och allt där, Haber och Nobelprisen och ett tag så att de har delat ut Nobelpris till varann i princip hela tiden. Verkar jättekonstigt. Och så hittar ni de där namnen igen då, som vi har pratat om på föreläsningarna. Är de där också? Samma gubbar också. Fantastiskt. Bara så där. Det bara blev så. Och Sverige har fingrarna i hela tiden överallt. Jämt. Ja. Så bra då. Eller kanske inte så egentligen. Nej, kanske inte så. Jaha. Ja, ja.
det är väl, vad ska vi säga, underlivsporslinen, han gör inte succé nu medialt. Alltså folk börjar tycka det är för jävla skröpligt alltså. Och fine. Det finns väl en viss, så att säga, anledning till det kan man säga. Och Zero Hedge gjorde ett kul skämt då, som skrev då till Al-Walid, eller Al-Walid heter han egentligen då egentligen. Talal då att this may come as a shock to you, but you sold all your Twitter shares in 2019, not long after where you were put on under Ritz-Carlton hotel arrest då. Alltså, jag vet inte exakt alltså. Är inte det lite taskigt? Och det är en annan detalj med det här. Om det är så att man egentligen inte äger de här grejerna, utan att det är någon annan som äger det här. Han byggkillen där, alltså primgubben där, alltså. Det var så jävla noga för Dagens Industri att förklara efter när han kom ut. Men han fick sitta lite länge, han satt i 430 dagar alltså. Det var ju lång tid. Och då var Dagens Industri tvungen att säga att han hade faktiskt intakt ägande efter det där. Det var ingen som hade tänkt på det knappt. Eller kanske några stycken hade det. Men det vet jag att några stycken hade gjort så. Men alltså ändå. Vilken onödig uppgift att säga. Det blev inget bättre av det skulle man kunna säga i alla fall. Ja. Ja. Det är... Och ja, Al-Walid, han tyckte i alla fall att det här förslaget från Elon Musk då på 54,20 då kommer nära då det intrinsiska värdet av Twitter då. Ja, givet dess tillväxtpotential alltså. Ja. Shake, rattle and roll drog någon till med då. Det kan man säga. Och när det gäller då den här laptop from hell och så vidare, så är det naturligtvis oändligt mycket kvar. Och det kommer pågå hur länge som helst, och det ska dras på de bogar så att det drar med sig så många inblandade som det bara är möjligt, och att man får så att säga så stora straffrättsliga påföljder som bara är möjligt. För det här är ett brott mot mänskligheten av en aldrig tidigare skådad natur. Och med det sagt då så menar jag att i det här nu så ingår alltså den här delen, alltså Investor, och allt de har sluppit undan under evärdliga tider. Så är det också. Och en nog inte så obetydlig andel av de här företagen kommer ju anses vara förverkade då, med avseende på vad de har ställt till med för respektive land i olika sammanhang. Ja, som sagt, och det här med Riksbanken och räntan, jag vet inte. Då minskar den uteliggande penningmängden alltså då. Minska bankernas långivning. Tyvärr är det som Irving King säger, det är alldeles många som fattar nu att det, den där jävla räntan har ingenting, för pengarna skapas i det ögonblick som bankerna skapar lån alltså. I samma ögonblick som de bokför depositionsbeviset, alltså skuldsedeln, som en monetär inlåning i bokföringen alltså. Det här är inte exakt jättesvårt längre. Tillväxtkravet kommer av att det här lånet är räntebelastat alltså. Det måste tillföras mer likviditet för att inte... Ja, det skapar i grunden ett tillväxtkrav alltså. Sen måste det hela tiden växa då. För att inte det här ska nypa. Tillväxt. Skuldtillväxt. Ja, sådär. Men det där kan ni ju faktiskt rätt bra nu, vill jag påstå. Och ja... Det är ju lite så halvdeprimerande kanske, men många vill ju hålla kvar i det gamla sådär, och ja, får väl de göra vad de vill egentligen, så länge de vill också, men det är onödigt nu, det kommer att bli som det ska och det finns ingenting att diskutera om. Den ryska militära interventionen i Syrien syftar främst till att begränsa den djupa statens handlingsfrihet i Washington alltså, och det kommer att smälla helvete för
all penningtvätt, alla fonder. Och varför skickar Joe Biden de här extra pengarna nu? Jo, det kommer inte, det går inte att försörja miliserna där nerifrån längre. Det finns inte, det är ett slut på allting. Mm. Så USA måste betala det här i princip RNF, alltså rätt ner i fickan. Ja, sådär. Jaha, och det kan man ju ja, försöka förklara för folk i allmänhet. Det går ju sådär alltså. Och vad ska man säga? En grand jury i Delaware ställer frågor om the big guy alltså. Det är alltså Joe Biden det. Ja, och tack vare en Bobolinski som är inblandad i det här då vet vi redan att det är Joe Biden alltså. Ja, jaha. Och ja, världshungern är en viktig fråga för Hunter Biden, så han har då gjort det här ännu tydligare då, ja, genom att använda den ja, FN-organet för det här då. Lite Hunger Games kanske rent utav nästan här, men för att berika sig själv då, tvätta pengar genom FNs organ för det här mathistorien då. FN måste alltså reformeras grundligt i det här alltså. Och jag vet inte, det är många som har alltså en rätt så dyster tillvaro att vänta i vad som kommer nu, det måste man ju faktiskt säga nu. Trist helt enkelt. Jaha, och ja, det är gamla vanliga gänget då med Schwab och det är och så vidare. Det är bara som det är, helt enkelt. Och som sagt, det är ju anmärkningsvärt nu det här med Twitter och det är ju stort. Och som sagt, spricker det, då kommer det här gå väldigt fort och bli väldigt obehagligt för väldigt, väldigt, väldigt många. Det är alldeles säkert faktiskt. Och ännu en smäll väntar den svenska befolkningen. Det finns fan inget som heter folk. Det finns inga folk överhuvudtaget. Det finns befolkningar. Det finns människor på jordens yta alltså. Människor befolkar alltså. Mm. Och vi kommer tillbaka till det här uttrycket då. Folkmord liksom. Jaha. Vilka befinner sig inom aktuellt strata och vem bestämmer det liksom. Mm. Själva begreppet som sådan, tycker, anser, tror, vill och så vidare. Man kan säga så här, det är så långt ifrån objektiva rekvisit som det någonsin går. Så jävla långt det går. Och det tycker man är en jättebra grej till grund för en lagstiftning med påföljder som inte exakt det som snatteri då, man säger. Är det seriöst där? Nej, det är inte. Det är fullkomligt oseriöst. Helt jävla hjärndött, kort sagt. Och säger man då att man, jag tycker det verkar konstigt det här med folk alltså. Jag är absolut, jag är ett massmord, absolut. Det är helt okej. Alltså. Men vad ska man vrida om det här för då egentligen? Det är ju inte, de vet ju inte det själva ens. Och då anser de sig själva som det ena eller andra. Och kan svenskar göra folkmord på finnar då, om vi är brödra folk? Går det bra det? Eller går inte det? Hur fan fungerar det där egentligen? Vem är det som bestämmer hur det fungerar? Och tittar man på det här då, och kriterierna för folkmord, liksom, då tror man det är ett skämt. Det är ju skrivet av en jävla bebis och ingenting annat. Och det här är till och med gått så långt så, ja, president Macron tycker inte att man kan säga att liksom ryssarna begår folkmord. Det är ju inte möjligt, för det är bara Joe Biden säger det. Vi kommer tillbaka till det här alldeles, alldeles strax. Alltså. Sveriges Radio är inte onda. De är bara livrädda. Då försöker man ju då säga då att de är liksom bara rädda. Så de är inte onda eller hjärndöda. Så de kan få jobba kvar. Nej, det kan de inte. Nej, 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 nej. Det kan de inte. Det går inte. De ska bara bort, bort, bort. Det finns inget annat. Flyg, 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 flyg. Ja. Alltså, har man inte mer förstånd när man har gått på det här på det sättet, ja, då ska man inte hålla på med det här eller nej. Det är alldeles säkert. Det är fullkomligt orimligt. Olämpligt bortom, jag vet inte vad, helt enkelt. Och ja, det där är ju naturligtvis
lite halvpinsamt alltså. Och ja, och det här med moral, vad är det för någonting? Alltså det är en känslomässig kompass vi orienterar oss efter. Det bygger på våra känslogrundande värderingar alltså. Mm. Och återigen alltså det här med språket. Och vad är det för någonting? Och motviljan mot att liksom, ja, så att säga, bryta lite i de här abstrakta substantiven för att kunna få kanske en mer så att säga, distinkt beskrivande bild i det här. Det är som sagt, ja, det är många inom alternativrörelsen som måste faktiskt tänka på att vara lite mer stringenta här. Alltså det går inte annars. Alltså, och annars, om man inte gör så, då får man sånt här som folkmord. Alltså då kan man säga att det här är folkmord. Men varför då? Ja, det bygger på ras. Raser. Men jag tycker inte det finns några människoraser. Jag tycker bara det finns människor och beteende. Människor lever bara som individer. Det finns inget annat. Har aldrig funnits heller. Men att plocka ner det så i delar för att särskåda varje enskild detalj. Det är den där djävulsliraren, alltså religionen. Där. Han brukar gömma sig sådana där, eller bakom sådana där. Och oftast i oss själva också, dessutom. Ja, för fanns inte vi människor alltså på planeten, och så fanns inte djävulen heller. Det är helt säkert faktiskt. Och att hålla på och plocka i det här på det viset, det är inte alla så där jävla intresserade av någon anledning. Och det där ointresset är alltid oroväckande. Jag tycker alltid det är obehagligt. Eller obehagligt. Så alltså, men det är lite irriterande nästan liksom att de inte ser vad de gör när de uttrycker sig på det ena eller andra sättet. Vad signalerar de egentligen? Vilka värdeladdningar för det här med sig när man håller på det här viset? Är man så in i helvete bottenlöst korkad, eller har man ett annat uppsåt än vad man ger sken av? Vilket är det egentligen? Mm. Ja, the benefit of the doubt känns ibland väldigt avlägset, om jag säger som så då. Jaha, och ja, det är ju tråkigt för många. Det har vi ju sagt några gånger, och ja, vi får väl se vad det blir av det i den meningen. Och det här, ja, vad ska vi säga, kan någon som upplever sig själv vara svensk begå folkmord på svenskar? Är det självmord då på något vis, eller? Eller vad är det frågan om? Alltså, när kom det här till då? Ja, men lustigt nog kom det till i anslutning till Nürnberg. Är inte det fantastiskt? Jag tycker det är märkligt. Jag kunde inte förstå att det kunde vara så konstigt. Ja. Det där är... ja. Och så kommer då... såna här eller så här kommentarer då. Kan någon som upplever sig själv vara svensk begå folkmord på svenskar? Löd frågan. Svaret måste då bli ja, det gör det. Jaha. Kan någon? Ja, det gör det. Men man undrar ju liksom, vadå? Va? Ja, det gör alltså. Gör kan, eller vad då? Alltså, och så här håller det ju på, alltså. Man måste försöka få lite mer precision i uttrycket, alltså. För det där slafsar till det, alltså. Det är ju jättemånga som läser de här kommentarerna och så vidare. Då kan man inte hålla på det viset. Det går inte. Man gör ju sig själv en björntjänst som heter duga, liksom. Ja, och så kommer man in på Göran Rosenberg och Paideia och allt det. Men ja, det finns en bok av en gubbe som heter Shlomo Sand. The Invention of the Jewish People. Det har aldrig funnits något judiskt folk. Kommer aldrig att finnas något judiskt folk. Det finns en judisk befolkning. Och den här judiska befolkningen, de tror på religionen judendom. So far, so good. Mm. Men när de börjar dra de här andra växlarna, då handlar det om en enda sak. Då handlar det om partisering. Urskiljning, särskiljning, särbehandling.
Det är vad det handlar om. Och ingenting annat. Vem vinner på det? Den breda massan? Det gör den inte. Konstigt, va? Så om man håller sig med mycket sådana här småkulisser, då, ja, typ minoritetslagstiftningar, då kan man använda dem politiskt. Görs det någonstans? Är det någon som har hört talas om det? Nej, nej, då så, inte alls. Nej. Mm. Ja, ja. Men som sagt, makaronen delar inte Bidens bild av folkmord. Han säger så här faktiskt. Jag skulle vara försiktig med sådana där termer eftersom de här två folken, Ryssland och Ukraina, är bröder, säger han till France 2 då. Och jag tyckte ju någonstans liksom att alltså nu måste man ju fatta det här. Att det makaronen är ute efter i det här, och han får dessutom uppbackning av Marine Le Pen i det här. Alltså hon ställer sig bakom det här. Det går inte att hålla på det här viset. Det är ju begreppshaverierna som gör att de här jävla diskussionerna kan fortleva. Annars skulle jag bara säga, men lägg ner det där skiten nu liksom. Vad är det för jävla dumheter? Det är liksom, det går ju liksom intellektuellt både stendött alltså. Och hålla på då liksom att det här är Klaus Schwab och bla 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 hit och dit. Och så, ja, det där är deprimerande alltså. Det duger inte bara att vara emot alltså ett jättefult och dåligt korrumperat system och så vidare. Det är liksom inte hela grejen då, om man säger. Det gäller också att fatta lite varför är det så här. Vad är problemet? Varför förstår vi inte? Varför går vi runt varandra hela tiden för? Vad beror det på? Jag blev kontaktad här om dagen då av någon som hade någon släkting då som hade varit i den här Raoul Wallenberg-stiftelsen och underställde frågor, och jag såg på saker. Det var rörande enig om hur det här liksom har gått till. Alltså. Och det är fantastiskt trevligt att konstatera. Glädjande alltså. Däremot så fick jag väl ungefär klart för mig att det var inte så lätt med dem som hade tummen i spåret och allt jag hade haft. Det var liksom inte. Det var, ja, vad ska jag säga, indelningarna som var det viktiga. Ja, och det är ju sorgligt att höra. Men ja, man får förstå det också. En del kommer inte att så att säga ta så långa kliv med sig själv och sin egen utveckling som man skulle kunna önska kanske i omvärlden. Så är det också. Det kan man ju ha i åtanke mellan varven i alla fall. Och som sagt, Marine Le Pen då, ja, hon tar sida med Macron i den här frågan och angående det här folkmordet då, eller genocide då. Och ja, det vill ju till att man klarar ut på vilka grunder det kan fastställas om vem som tillhör vilken indelning samt vem som äger tolkningsföreträde i sakerna. Så, som skrev igår då i det här, att det, eller om det var i förrgår kanske, det är så jävla dumt att tiden håller på att stanna alltså. Mot dumheten kämpar även gudarna för jäves, sägs det ju då sådär, men ja, mot tiden kämpar även dumheten för jäves. Så är det också. Det ska man ha glasklart för sig där. Ja, trevligt va? Det känns ju lite påskigt. Och då kommer den Larry Burns då. Och det kunde inte bli dummare va? Då den här folkbildningsexperten då, Larry Burns, på ja, sin Schwab-macka då, eller Schwab-tv i alla fall, med sina eminenta strategiska militära analyser. Det är fantastiskt att förr satt han och skrek om att det skulle bli världskrig hit och dit och såna här grejer, och när man ställde frågan hur exakt du ser den här strategiska planläggningen ut, liksom vilka skeden och så vidare, vad är det här för någonting då, liksom. Och han kan ju inte så mycket om alltså varken vapensystem eller alltså han kan ingenting egentligen om det här, så kanske han inte har något strategiskt sinne heller i den meningen. Sådär, så att då blir det ju svårt kanske. Det får man ju ha missförståelse för också. Men ja, Ryssland kan slå ut Sverige med hypersoniska missiler. Vad säger det för någonting då? Ska de slå ut hela Sverige med hypersoniska missiler? Ja, vilken anledning skulle de göra det då? Och har man inte klart för sig liksom vilken anledning det skulle kunna ligga till grund för det beteendet, ja, då verkar ju också själva påståendet lite onödigt överhuvudtaget. Det verkar mest vara skräckpornografiskt, som man skulle kunna säga, vilket det alltid låter. Och dessutom har han kallat mig för antisemit vid ett otal tillfällen också. Dessutom.
Så han får skylla sig själv nu så här på sluttampen. Det är bara så. Och sen har han då jobbat åt inom Investor också. Det är liksom inget plus då, man säger. Men det tror jag han antytt någon gång tidigare faktiskt, jag har sagt det. Och han vill gott, där är ju liksom inte mycket att... Ja, ställa vi liksom. Håll på då, då. De minuter är kvar, det spelar roll liksom. Det blir som det blir bara ändå. Och det är inte vad de har beskrivit. Jaha, och ja, när någonting definitionsmässigt innebär att vem som helst kan tycka vad som helst som faktiskt innebär då. Och folkmord, även kallat genocid, är avsiktliga och systematiska handlingar i syfte att helt eller delvis förinta en etnisk, politisk, religiös eller nationell grupp. Alltså, jaha, helt eller delvis. Ja, en person är ju naturligtvis en del av en befolkning, så är det ju. Så, men ja, räcker det då? Och etnisk, etnologi alltså, det är något man anser, det är ju ett subjektivt tyckande. Det finns liksom inga objektiva rekvisiter, det är överhuvudtaget whatsoever. Så det är ytterligare ett jävla tyckande alltså. Och ja, politisk, det är så vitt det är känt alltså, någon form av individuppfattning det här alltså. Det finns inte två likadana politiska uppfattningar på hela planeten. Det består av individer, den här planetens mänsklighet. Det är helt jävla säkert. Och att det ska vara så svårt att fatta, det betyder det ena eller det andra bara. Så, Religiös vet jag inte exakt om vi behöver ta upp, för det handlar ju om tro då. Ja, och om det är någon som påstår att den tror exakt samma sak som någon annan människa på planeten, då kan man ju säga så, då är de bergsempatiska de här människorna och kan uppleva andra människors känslor också. Det här med språk är viktigt, ord är viktiga, ord påverkar tankar. Kom igen nu för helvete. Det är påsk. Easter Friday liksom. Ja. Brottsrubricering folkmord togs i bruk inför Nürnbergprocessen. Och redan där, eftersom det var världens mest sketkorrumperade process, all time high då. Borde man inte liksom känna det här, vad fan liksom. Det är ju som att lägga upp en straffspark och göra det här. Och det köpte ju folk rakt av då. Ja, i följd av andra världskriget. Begreppet genocid introduceras och definieras av den polske juristen Rafael Lemkin. Den definierades som mord, utrotande. Ja, då finns det ju inga kvar i alla fall om det är något jävla utrotande. Det är ju så. Då är det ju utrotat sen. Antingen innan det är utrotat så är det ju inte utrotat. Det är bara så liksom. Eller är det också det försök till utrotande, men då är det ju så här, det är uppsåt. Då ska rekvisiten för uppsåtet uppfyllas. Så hur fan går det till då? Det är ju ovanligt med folk som säger så här, nu ska jag bryta mot den och den lagstiftningen genom den och den handlingen. Så det här kan man ju lägga ner det där. Det man däremot idag kan säga när det gäller med datorer och så här, man kan se liksom, man kan genom att jämföra vilka sökningar en människa har gjort till exempel, så kan man ju åtminstone få en uppfattning om vad det är för information vederbarn har sökt efter. Det kan man ju säga. Så i den meningen så är det ju liksom lättare att uppfylla rekvisiten för ett uppsåt idag alltså, än vad det var tidigare, men ändå då. Och hur som helst, utrotande, förslavande, deportation och andra omänskliga handlingar begångna mot någon civilbefolkning före eller under kriget, eller förföljelser av politiska, rasistiska eller religiösa skäl. År 1948 upprättades genom FNs försorg en konvention om förebyggande och bestraffning av brottet folkmord, genocid. I artikel 2 definieras som folkmord vissa uppräknade gärningar under förutsättning att de förövats i avsikt att helt eller delvis förinta en nationell, etnisk, rasmässig, bestämd eller religiös grupp som sådan. Gärningarna kan räknas upp. Gärningarna som räknas upp i konventionen är som följande: att döda medlemmar av gruppen, att tillfoga medlemmar av gruppen svår kroppslig eller själslig skada, att uppsåtligen påtvinga gruppen levnadsvillkor som är avsedda att medföra dess fysiska undergång, att genomföra åtgärder som är avsedda att förhindra födslar inom gruppen, att med våld överföra barn från gruppen till annan grupp. Okej, så child trafficking är alltså ett folkmord.
då. Alltså, ni hör hur det där låter. Är det här lämpligt att hålla sig med det här? Och hur kommer det sig att inga jurister har sagt något om det här? Att det liksom, så här kan man väl ändå inte ha det? Det är ju den jävla lekstugan. Några tycker hit och några tycker dit. Vi tycker något annat. Ja, vem är det som bestämmer vad som ska tyckas då? Hur fungerar det här egentligen? Borde det inte bra att ha det klart? Innan man börjar sätta folk i fängelse hit och dit. Kan det vara därför de här krigsdomstolarna inte är som en jävla höjdare direkt? Nej. Kan det vara därför man säger sån här att det är folkmord, säger Donald Trump? Ja, det är inte folkmord, säger Macron. Jag håller inte med, det är inget folkmord. Säger Marine Le Pen. Nej. Och Donald Trump, han kommer 100% säker att säga så här. Ja, jag anser att folkmord är. Ja, men vad är det för vits med att ha en lagstiftning som har, ja, 7 miljarder tolkningar liksom? Eller ska vi ha en särskilt för varje individ? Eller hur fan är det tänkt? Ja, ni hör ju själva. Det är ju så jävla kalanka så det liknar ingenting. En rätt bra grej som vi upptäckte här för leden, det var ju det här med Magdalena Andersson när hon var ute på Anfetter. Och ja, och körde stridsbåt 90 och det var asroligt. Och sen upptäckte vi igår då att man ska göra då utbildningar för, ja, ukrainska militären, och det blir inga sådana utbildningar, utan den reguljära delen är precis i princip slut. Den har ingenting kvar. Det som finns kvar, det är en, ja, ett gäng miliser alltså i kitteln som är instängda där. Och ja, hur man nu väljer att hantera det, lär vi bli varse här vad det lider, och vid Mauripol och så vidare. Magdalena kör den här stridsbåten, är asroligt, och sen i slutet på det klippet, det första gången det syns någonstans som jag känner till i alla fall, där ser vi Magdalena Anderssons personlighet. Och det kan jag säga att det blev jag glad att se. Hon är inte så flamsig och tramsig. Det är hon inte. Och ja, man kan nog tänka sig att hon har det inte så lätt. Nej, det kan man tänka sig. Men som vi sa tidigare, hon är i alla fall lojal, och det ska hon faktiskt ha heder av. Så. Ja, som sagt, det här är asroligt som Magdalena, men det var inte det som var själva huvudklippet, utan det var där det gällde den här utbildningen med ukrainarna då. Då ska de få underrättelsetjänstinformation för att kunna slå mot mål på Krim då. Och så har man då en stridsbåt 90 på bilden där också. Det var det som var själva, så att säga, ja, vad ska jag säga, destillatet av hela det här faktiskt. Hägglunds. Konstigt. Eller inte så. Ja, de fanns visst i Iran de där också. Ja, har någon anledning. Hur kom de dit? Jag vet inte. Konstigt. Ja. Som sagt, Elon Musk är väl då själva påfågeln i det här just nu, får man väl säga. Och vad det blir av det där, det vet vi ju inte. Som sagt. Överväldigande många påskhälsningar. Jag tänker inte svara alla, utan jag säger här med en fantastiskt glad och trevlig påsk till er alla. Jag är så glad och tacksam för att vi gör det vi gör och att det går precis som det går i det här. Jag tycker det är otroligt trevligt faktiskt. Och ja, den här Alexander Skarsgård är på tapeten alltså i Dagens Industri, och han tycker att svenska medier har varit lite av en besvikelse under de senaste veckorna, att de bara håller på och gnäller på Ryssland. Och nu är inte jag sådär, jag är väl ingen stor fan av den där familjen, kan jag väl inte påstå heller. Och i samband med det här med Tjernobyl och det som Robert O'Brien gav uttryck för i samband med den här Wuhan-historien om det här, och rollbesättningen i den här grejen med Tjernobyl och så vidare. Det känns ju inte som att det är riktigt. Nej, det gör ju inte det. Inte riktigt okej i det faktiskt. Det är lite svajigt. Eller yvigt kanske, eller inte ens det. Ja, ja. Det där är ju någonting speciellt, det kan man väl säga. Ja, det är ingen risk att det blir någon rysk attack om Sverige går med i EU, skriver Svenska Dagbladet. Jag vet inte vad vi ska säga. Har vi sagt tillräckligt? Så har vi den här båten då, va? Moskva-båten alltså. Och den sjönk då, sägs det också. Det är lite oklart egentligen hur det är med det där, men det må ju vara så
Absolut alltså. Och det här, ja, det ryska robotkryssaren Moskva har fått betydande skador efter en ukrainsk attack enligt Ukraina. Alltså, fartyget beskrivs som det viktigaste i Rysslands svarta havsflotta. Ryssland bekräftar skadorna men påstår att orsaken är okänd. Då. Försvarsministeriet har dock inte bekräftat händelsen på sin sida. Det här var igår då. Klockan 22:45. Nu vet jag inte hur det är med det där. Om båten kanske sjönk och sådär. Men ja. Och vad skulle det här kunna vara för någonting egentligen? Ja. I ett nytt tal uppmanar Ukrainas president Vladimir Zelensky, Rysslands president Vladimir Putin att på allvar söka fred eller förbereda sig för att lämna den internationella arenan för all framtid. Ja, var väl lite storvulet möjligen kanske. USAs president Joe Biden anklagar Vladimir Putin för att begå folkmord i Ukraina. Ryssland kallar uttalandet för oacceptabelt och det kan man ju säga eftersom ingen egentligen vet vad ett folkmord är för någonting. Alltså, så länge man inte har definierat vad ett folk är med någonting som börjar på någonstans och slutar på någonstans, annars kan man aldrig veta vad det är för någonting. Ja, så kan det jävlar inte bli tal om något folkmord i alla fall. Det är bara så alltså. Och man börjar kanske snart fatta på en bredare front liksom att det här är ju löjliga grejer som är till för att skapa indelningar för att bedriva politik med. Det har ju inga, de straffrättsliga påföljderna blir ju liksom, men det ska ju inte, vad är det för jävla dumheter? Det är bara helt, ja, absurt är vad det är. Jaha, och om Sverige och Finland går med i NATO kommer Ryssland att behöva vidta åtgärder runt Östersjön. Det säger det ryska säkerhetsrådets vice ordförande Dmitrij Medvedev i, ja, det rapporterar Reuters då. Det kan inte längre vara tal om någon kärnvapenfri status för Östersjön. Balansen måste återställas, säger Medvedev. Och ja, samtidigt säger den att det inte innebär någon större skillnad för Ryssland. Rysslands del av Sverige eller Finland går med i NATO. Bara några fler motståndare, säger Medvedev, skriver Sky News. Ja, han var president mellan 2008 och 12 och premiärminister mellan 12 och 20. Ja. Och den här båten hade inget närskydd, eller så hade den inget luftrumsskydd. Ja. Nu ska man vara försiktig med om man önskar sig inom den djupa staten. Det kan jag garantera. Hur fick de hål på luftrumsskyddet? Om det var så att den blev påskjuten. Hur gick det där till? Det här med falska flaggor, det är vad det är. Det fungerar åt båda håll. Så kan man säga också. Ja, sådär. Jaha, och Pentagon avslöjar olika vapen man ska skicka till Ukraina. Och ja, det är ju mest gammalt mög då. Och som sagt, de som kommer igenom de vapensystem som kommer igenom luftrumsskyddet på en sån, eller sånt fartyg. Man får ju tänka sig så här, det är ju också ett gammalt fartyg. Som man då har nya dyra system på. Alltså själva, det är ju bara en plattformbärare alltså för, eller ja, en plattform för de här olika vapensystemen. Och ja, de vapensystemen i sig är ju så dyra så det finns liksom ingen krigsekonomisk nytta med att inte se till att luftrumsskyddet är vad det ska vara för. Ja, hålla den standard det bör hålla helt enkelt. Nu blev det sådär. Hur kom det sig? Ja, att det inte är vad vi vet nu, det är helt säkert alltså. Helt jävla säkert. Men vad är det då? Det kan man ju fundera på faktiskt. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Sverige har ju inte så många pansarskott kvar att ge bort då. Så vi måste väl köpa nya antar jag, vet inte. Och det här med olika företag inom militärindustriella komplexer som ska medverka till det här. Och ja, Pentagon rapporteras också sammankallar de 8 bästa amerikanska vapentillverkarna inklusive Raytheon, Boeing, Lockheed Martin, Northrop Grumman och General Dynamics. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju
Vad siktar det här någonstans? Vad tror ni det hamnar om? Handlar om? De som ändå myntar ISIS kan man väl säga. Det handlar om. Sådär. Och där kommer de här båtarna in i bilden också. Det var ju fantastiskt. Bara en sån sak. Ja. Jaha. Och EU vill inte veta av några såna här gasbetalningar. Det är bara så. Och ja. Oroande besked från Börje Ekholm. Det viktiga målet i fara. Att segmentet skulle gå back hade analytikerna i Infront sammanställning ställt in sig på. Men med en förväntad förlust på genomsnitt 1 miljard. Men löftet till marknaden har varit att åtminstone inte upprepa tidigare års stora förluster för helåret. Då. Nu luktrar Börje upp det här helt enkelt. Och målet är att nå, eller målet att nå en begränsad förlust för 2022 är en utmaning, säger Börje då. Då kan man ju säga så här, om det är en utmaning att nå en begränsad förlust, då får man väl se att gör man inte så mycket nu så blir alltså förlusten obegränsad. Och det kan man ju säga, det är i alla fall ett väl tilltaget begrepp i sammanhanget som beskrivning betraktat. Mm. Och nu klarar inte folk av att läsa sådana här krångliga texter, det står många ord va? 8-9 stycken sådär, eller vad det kan vara. Det är ju ett problem då alltså. Ja, och sen är det gamla vanliga då, vad man har gjort och inte gjort och vad man borde ha gjort och vad man kommer att göra då. Som sagt, och de har man den här von Asch-affären också som hänger över. Det finns mycket som kan gå snett helt enkelt, det är väl så. Och därför vill jag inte börja säga så mycket. Det är väl lite av grejen, helt enkelt. Och när man börjar visa åsen i så mycket grönt hår, då vet man ungefär att klockan är slagen, var den är slagen. Och ja, hela teoribildningen kring begreppet inflation är ett enda stort jävla bedrägeri. Och allt det förstår nu att prisökningarna inte beror på att det kommer in en massa pengar i realekonomin och som gör att priserna stiger alltså. Ja. Alltså att Nisse inte vill höja räntan, det är klart han inte, för det kommer ju liksom alla komma på att, eller många kommer komma på att det har ju aldrig spelat någon roll vad du har gjort överhuvudtaget, din jävla åsna. Ja, och det är kanske inte så roligt. Men, vi får väl se vad det blir av det där. Det kommer bli speciellt, det kan vi vara helt säkra på i alla fall. Ja, och ja, vad ska vi säga? Man skriver i Dagens Industri då att visst, osvuret är ju bäst då, alltså, men Riksbanken har inte gjort sig känd för att vara snabbfotad och oviljan att råka höja för tidigt sitter djupt rotad. Så länge inflationsförväntningarna inte spårar ur kan direktionen mycket väl besluta att vila på hanen något eller några möten till. Ja, så säger de det. Jaha. Okej. Okay. Jaha, och det här med SAS-manstämningen och dörren. Det har sin gång, det mal på och det kommer landa precis där det ska. Det här är gjort med en oerhörd precision. Och det kan bara sluta på ett sätt. Det finns inga möjligheter. Och ja, det går ju inte så bra för kamelen och underlivsporslinet. Och det var vi ju så att säga inne på direkt här. Vi börjar, och Sverige har fler miljardärer per capita av OECD-länderna, det vill säga fler miljardärer än något annat utvecklat land i världen, visar en sammanställning av journalisten Andreas Cervenka för Aftonbladet. Det här har vi gått igenom redan för flera mysen, men i alla fall. Den genomsnittliga svensken är betydligt fattigare än exempelvis genomsnittlig britt, australiensare eller amerikan. Utan här har vi verkligen gått all in då för det här systemet där allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det är ju fantastiskt. Vilken jävla påskpresent alltså. Att några till förstår det nu. Det är ju bra. Så där kanske. Ja, så med det tror jag väl ungefär vi börjar hamna någonstans där vi ska fira påsk. Och vi kanske ska ta upp det här med Alvar Lindenkrona då i alla fall. Och hans roll då för det här med NATO och stay behind just i de här tiderna. Och när Rachel Maddow väljer att ta upp det här. Det är mycket speciellt alltså. Det är inte så att omvärlden inte har fattat någonting alls alltså.
Det är alltså Sveriges hemliga NATO-förbindelser och såna här grejer. Det är ju lite som det är. Alvar Lindekrona har inte liksom ringa påverkan. Helt enkelt. Jaha, det blev fredagsmys och jag vet inte om det blev lika långt som... Men som sagt, jag fick köra rätt lång tid igen också sådär. Men ja, det är som det är alltså. Och ja, Ukraina, det kommer rulla in därifrån, det har vi sagt hela tiden. Och det kan väl ingen missa att det händer lite i Ukraina i det här. Och det är angeläget som fan. Och insyltningen där, ja, det är vad det är. Vi har ju Jan Eliasson, Göran Persson och Charlie Picture i den meningen också. Det är fantastiskt alltså. Mm. Ja, det är ju mycket, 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 mycket udda tider. Det har aldrig varit såna här tider och många är ju väldigt sådär vilsna just nu alltså. Så är det ju. Men nu är det påsk. Nu är det påsk. Och ja, det blir en påsk att minnas. Helt jävla säkert. Och den har ju för övrigt redan dragit till rätt mycket idag, skulle man kunna säga. Det kommer att bli någonting helt fantastiskt, det här. Det här är planerat in i minsta detalj, som Charles Ivar Jönsson sa med sin plan. Han hade nästan strategi på sina tjuvplaner, han. Mm. Mot Wall, Enberg och så vidare och så vidare och så vidare. Men ni ska ha det största av tack för det ni gör i det här folkbildningsprojektet. Helt fantastiskt. Ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Och ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och kära ni, ännu en gång, en riktigt glad påsk. Så återkommer vi senast måndag. I ett litet måndagsmys. Så en trevlig påskhelg på er allihopa.